Uttryck med potenser. Det är den som vi ska gå igenom. Då. Okay. Kommer ni ihåg potenser? Jag ska repetera lite. Så har Vi a upphöjt till n, multiplicerar med A upphöjt till M, vad blir det? Precis, jättebra. Och det här är den som vi ska använda mycket denna gången. Eh, så till exempel, jag har två multiplicerat med två. Det är ju två på ett till. Två. Därför det finns osynlig ett där. Eller fattar. Ett plus ett är två. Okej, okay. så om jag gör x multiplicerar med x, vad blir det då? X upphöjt till 2. Vad bra. Okay. Innan jag går vidare, är det är någon fråga om den här potenser? Ingen. Okej. Okay. kom ni ihåg förra gången med den här? Harus keluar lebih multiple dan Ian. presis. Oke, okay, dari adalah Swarat do. Mm, -hmm. mm -hmm. Hm, nah, heh, wiska multiplisa a minus jugo ya bro, oke, okay. wiska multiplisera ada inte adera, inte subtrahera, wiska Ala alafatar, oke. Okay. Nu ska jag ha, istället av att fyra där, så jag har X istället. Så det här X här, vi multiplicerar in till båda. Tus, tre X, jättebra. Och den här måste vi multiplicera in till båda. Upphöj till två, jättebra. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. ada beli plus plus ingat minus dar patar ya yeah. hmm. ya yeah, presis oke okay. Jag ska bara förklara en sak. X plus Y kan ni inte göra någonting. Därför plus imelan, Det samma med X minus Y. nikan kan inte göra någonting. minus imelan, oke okay. Men däremot X multiplicera med Y är samma som, som, X Y. oke okay. Så det ya därför att. Ja, jättebra. vidare. Då har vi den här. Per? Okej, okay. nu ska vi eh, multiplicera in den här och sen förenkla. Så den här. Multiplicera in där. Och den här multiplicera in där. Okej. Tjugo vadå? 20 X, kom, inte, kom ihåg, glöm inte det Xet där. där, där. Okej. Okay.

Adam ah, de Harpo. Nya. Minus tol yete bro. Minus tol x. Yet. Ya. Ja. Hmm. Nai. Do har ingen op het til todar. Do kan andan da bora. Do kan andan da bora. Op het När du multiplicerar, inte när man adderar och subtraherar. Okej. Okay? Yes. Mer frågor. Behöver ni mer exempel eller tycker ni att ni klarar det redan? Mer exempel. Vi mm, ska ta lite exempel. Vi tar en annan siffra så att ni blir inte bo tänka på att det bara handlar bara om Mm-hmm, hmm mm hmm mm hmm mm hmm, mm -hmm, mm -hmm. Ja. Mm -hmm. ja, det är rätt. 15 AB. Jag skriver en sak här så ni får göra det själva. Jag ska ta bort min hörlurar så att ingen får fråga mig. Okay. Eh, jag ska skriva nånting. Yes. En gång till. Den här. Det är 6aB. Ursäkta min, äh, min uh, handstil. Ja, det är bra. Ni får fråga faktiskt. Nej, ah, jag skriver här. Okay, two minutes left. Okej, okay. jag skriver här svar. Vad fick ni? Nej, svar. Jag vill ha svar. War for uh, X, defenseing and X. But uh, but sayo yung sheriff. sheriff first, Sharif. But sayo. Otao our... pa ytil to? Ba't sa'yo sabihin na? Ha? Huh? Hmm? Ha? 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 Resultat. You will have resultat. Hmm? Oke, okay. minus. Batsa ada. And go on. Okay, Adiam. Yeah. Plus Newton b. Oke, Ya. Batsa yara. Uh, Sabrina har. Pazair Andra, Jamil, Nur, Asha, Deska, Edem, Edeminos, Niharlika Dana, Oke, oke, Pitita, pitita om desan, oke, 6a must be multiplisera in, so we told minus sugar ab a obi, and har, we must be multiplisera in minus 5a opitil 4. A 12 av ja, ja, men det är rätt. Det är 8 A uppskjutet till 2, den och den, och sen minus eh, 12 av <laughs> Okej, okay. ja. Så